Är du medarbetare eller chef på en arbetsplats där ni vill få bättre koll på det här med jämlikhet och diskrimineringsfrågor? Då är den här utbildningen i icke-diskriminering och likabehandling någonting för dig. I den här utbildningen så går jag igenom olika begrepp som jämställdhet, jämlikhet och diskriminering. Och jag förklarar hur det kommer sig att det blir diskriminering och vad du kan göra för att motverka diskriminering. Jag går också igenom diskrimineringslagens krav på arbetsgivare och vad som behöver göras för att främja lika rättigheter på arbetsplatsen. Karin Hertnäs heter jag och jag jobbar som konsult inom jämställdhet och diskrimineringsfrågor sedan 2005. Och jag har kunder både inom privat och offentlig sektor. Varmt välkommen till den här utbildningen.